grattis Kenneth på din 40-årsdag. Den här videon är en present till just dig. Även om det var svårt att träffa dig innan, för du bor ju nu på Island, så är det ännu svårare nu när världen är upp och ner. Jag har många kusiner och jag tycker om dem alla. Men just du, Kenneth, har ändå blivit min förebild. Allt som du gjorde eller gör vill jag också göra. Så när jag var liten ville jag lära mig spela gitarr. Precis lika bra som du kan. När du blev kär så tyckte inte jag om henne. För jag trodde att du, Kenneth, var min och att hon kom och tog bort dig från mig. Men så var det ju inte. Och nu tycker jag om henne jättemycket också. Jag är så glad att ni två blev ihop. Ni har så fina barn tillsammans. Och jag vet nu att du ändå finns här för mig om jag skulle behöva dig. Jag hoppas att få en riktig god födelsedag. Att vi snart ses igen. Farväl och till lycka på din födelsedag.